strömmen sa vi ju. Alltså kaffekokaren funkar inte om ni håller på med att spela på massa instrument. Ni får spela på akustiskt så länge. Akustiskt? Ja, akustiskt. Kom hit så får ni akustiska instrument. Men jag tror jag kan gräva fram några här. Men då ska jag spela såg, sa jag sån då. Nej, kan vi börja med. Den här kan du ju alltid spela på. Den kan du väl få låta. Ja, nej, inte jag. Den här får Per ta, tror jag. Nej, jaha, okej. Okay. Vad ska du ha för instrument då? Ja. Vad spelar du för dig? Sånt här. Ett massagebord. Ja, det går nog bra det. Ja, men det nej, jag. Men alltså piano. Piano. Ja, jag har en flygel här nere som du kan ta. Nej, det är bra va. Ja, men tack bra. Ska du ha, hörru du. Tryck på omknappen. Låt den här då. Spela av sig själv, du behöver knappt göra något. Kanon. Du då, vad jobbar du med? Vad ska du ha? Spela bas. Ja, fast vad jobbar du med på riktigt? Spela bas. Bas? Stackars jävel. Jaha, hur lång är farbrorn? Trummor. Ventilationstrummor? Ja. Eller batteri. Batteri? Ja, typ sånt. Materiallirare, det är det. Ska du ha en pall då? Ja. Jag har ingen. Så 5 minuter så är kaffe klart. Är någon för dig som ska ha kaffe? Vill du ha kaffe? Vill du ha en kopp? Hurra. Det kostar ingenting, det får du gratis. Det bjuder de här på. Ja, 5 minuter så har vi 2 kaffe klart. Ingen fara, säger vi så här. Har tvättat kostymen i diskon helt för hand. Skjortan strök jag helt som tillbehör. Vänta på bussen, den kommer väl ibland, men aldrig riktigt när den kanske bör. Vi vispar våran grädde med en handvisp när det går, och vi rakar oss med knivar fast det sätter sina spår. Vi bär på en underbar dröm som kärringen går emot ström. Ja, våran elsparbåge har vi spänt med akustiska små instrument. Känn vilket drag, vi jobbar på elpress var dag. Vår energi är superstark men strömmen är svag. Jag duschar som Gunde, så jag blir aldrig riktigt ren. Jag har slängt ut teven, det är fräckt. Jag avverkar skogen och värmer upp stugan med ven. Jag tänder bara på en tjej om hon är släkt. Vi väntrar oss i sparidéer mellan skål och vägg. Så det står nog inte på förrän vi står där med vårt trevlådsskägg. Vi bär på en underbar dröm som kärringen går emot ström. Ja, våran elsparbåge har vi spänt med akustiska små instrument. Känn vilket drag, vi jobbar på elpress var dag. Men vår energi är superstark men strömmen är svag. Satsningen på elfordon skaver för min del. Så jag kör omkring på diesel och spar massor utav el. Men då gör du kanske fel. Vi bär på en underbar dröm som kärringen går i mot ström. Ja, våran elsparbåge har vi spänt med akustiska små instrument. Känn vilket drag, vi jobbar på elpress var dag. Vår energi är superstark men strömmen är svag. Ja, vi har sparat hela sommaren på strömmen. Vi sparar på strömmen i lag.